Sådär och välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt. Det var länge sedan jag körde någon form av reaktion här. Så jag tänkte att det är dags att dyka rakt in i dagens avsnitt. Ska vi köra en liten reaktion på Lyxfällan? Jag har en video ni måste gå in och kika på TikTok. Jag firar att jag har kommit upp i 1 miljon likes totalt. Tack som alla som sitter och kollar på det. Men jag gick ju och slängde mig i kanalen i Göteborg bakom Ullevi. Så har ni inte kikat på det, gå in och kolla. Om ni inte följer mig på TikTok, gör det för slänger upp någonting. Det här någonstans med en länk eller så här. Det är en fin bild. Jag är taggad, det var gött. Jävligt att köra. Reaktion alltså, men vi dyker rakt in här, ska vi se. Du har dragit på dig nästan 500 000 i skulder. Det är på tok för mycket pengar. Jag vet att säga nej, så blir han förbannad och går ut genom dörren. Så du kör på honom? Du har inte råd att ha kvar hästarna. Ni kan packa ihop och dra härifrån. Yeah, på gården igen! Så det börjar bra här, bara nu skiter det här och bara kickar därifrån liksom. Jag ska hålla käften och låta dem köta lite. Sammäljer allihopa! 21 år. Det finns ju vettigare saker du kan köpa än fiskar. Visst, fine om du har alltså typ... Ska jag säga, om jag hade haft ett stort gigant, ni får ju ha lite inlevelse här. Om jag hade haft ett slå hål i väggen och ett stort jävla akvarium eller någonting. Olika nätsajter och tänker inte på kostnaden förrän fakturan trillar ner i brevlådan. Men att betala räkningar är inte Jespers starka sida. Inget Jesper så är betala räkningar dig. Att betala räkningar är den starka sida. Det är det första du gör när du får det med bara, nej men jag går och köper mig en tv här för 15 loppar istället för att betala räkningen bara. Jag hatar att betala räkningar, det är bland det värsta som finns. Men fan hatar inte att betala räkningar, men det måste man ju göra. Alltså hamnar man där. Han hatar att pengarna försvinner från kontot och han hatar att sitta och lägga in dem så han skiter dit. Och då inte Jesper har några pengar så är det flickvännen Erika och familjer som han ständigt lånar pengar av. Jesper själv har helt tappat kontrollen över sin ekonomi och har inte en aning om hur mycket skulder han har. Min ekonomi idag är så pass illa att jag faktiskt inte har någon koll på den. Jag kan inte svara på hur mycket det är eller till vem det är eller till vad pengarna har gått. Bara jag vet inte vart mina pengar tar så här. Hur kan man låta det gå så långt? Se det själv alltså. Man måste ju veta vad du betalar, vad du har för utgifter i f***en annars kunna budgetera ditt liv liksom. Det är så här, jag fattar inte det. Sen är det folk är olika så sätt, men det är lite sunt förnuft man har när man pissar alla pengarna själv. Trasslig uppväxt och hans ekonomiska problem började tidigt med att han började ta flera sms-lån. Han blev snabbt skuldsatt och hamnade hos kronofogden och sedan dess har hans ekonomi fortsatt att rasa utför. I och med att uppväxten har varit ganska stökig så är jag väl lite stökig själv som person. Jag har inte riktigt alla delar på plats i livet. Idag drömmer Jesper och Erika om att skaffa familj och en egen hästgård på landet. Men den drömmen är just nu långt borta och Erika har nu ställt ett ultimatum. Om Jesper inte ändrar på sig kommer hon inte orka vara kvar i relationen. Bra ut henne där att hon ställer en krav på honom, tycker jag. Så han kanske får wake up call, bara, okay, nu får jag se till att ta tag i de här grejerna, så tappar jag min brud. Jag vill inte leva hela livet med någon som aldrig håller där den lovar och inte tar tag i sitt liv. Jesper mår dåligt över situationen och de ständiga bråken om pengar. Men vet inte själv hur han ska lösa det. Sitter där och bara, vad ska du köpa nu för någonting? Jag vill veta hur mycket skulder han har alltså. Det bästa som skulle kunna hända är nog att hästarna försvinner. Då vet jag inte vad som skulle hända. Men när Patrik och Magnus anländer så är det inte Jesper och Erika som möter dem. Däremot är kronofoten på plats för att göra en utmätning på Jesper. Tänk då glider upp till det bara. Men de vet ju att han har problem med saker och ting. Men rullar in så står kronofoten på plats också. Men Jesper verkar inte vara helt främmande med situationen att kronofoten tycker. Så han gömmer sig där med en fascistlarande grupp. Det känns inte jätteovanligt att kronofoten står utanför dörren. Jag har haft med dem tidigare. Så han, det känns inte jätteovanligt att kronofoten står utanför dörren. Du får la för ta och fixa din ekonomi då bara. Skit i det fan. Kommer här bara. Ja, hallå, det var från kronofogden här. Hur gammal är du? 21. Du blev myndig för 3 år sedan. Flyttade du hemifrån då, eller vad hände? Då flyttade jag till en lägenhet som mamma tog i första hands hyra då. För att jag då hade anmärkningar redan. Hur hade du fått anmärkning då redan? Du hade precis fyllt 18. Jag tog sms-lån. Vad tog du lån för? Tanka bilen, mat. Vanliga utgifter.
Vem fan tar en sms-lån för att tanka bilen, skaffa ett jobb istället då? Fast där kan det hänga lite på att, alltså ens föräldrar borde ju ändå så säga till dig, alltså ta inte sms-lån, alltså just fan. Spendera inte pengar som du inte har, det hänger ju lite på, visst han hade ju trasslig uppväxt, jag vet inte varför han inte kommit dit än, men får han ju för fan. Det kanske, man kanske ska skylla på familjen när jag lägger, jag vet inte, men alltså du kan inte ta sms-lån, värst tanka bilen. Kör till bil om du inte har råd att köra bil då. Fan människa. Och sen är det så att han har ju tagit, köpt saker på kredit i mitt namn. What the fuck? Va? Nej, jag har inga pengar kvar här. Så tar vi och beställer hennes namn. Fan vad fittigt alltså. Då vet man ju, då är det ju riktigt illa. Om du inte kan betala dina egna jävla grejer. Går du beställa skit i hennes namn så går hon annars kronor på mig också då. Eller vadå? För helvete människa. Jag har gett honom tillåtelse. Sådär, men jag trodde aldrig att det skulle eskalera. Det här måste ju varit innan. Hon hade ju aldrig gett honom tillåtelse att köpa saker i hans namn. Eller hon hade aldrig gett honom tillåtelse att köpa grejer i hennes namn. Om hon visste att problemet var så stort som det nu är. Kan man tycka i alla fall. Det blir så pass mycket. Men han lånat pengar av dig också. Inte bara att du står på kredit utan han lånat. Ja, han har lånat pengar av mig. Hur mycket rör jag känner? Runt 28 000 om jag inte missminner mig. 28 000? Ja. En stor del av de pengarna är pengar som jag skulle ha lagt på mitt körkort. Så han har alltså lånat 28 loppor av henne som hon skulle ha till sitt körkort. Så ni kunde inte ta körkort för det. Och sen 40 lax från hennes päron. Erika då? Hur har det här påverkat er relation? Det påverkar väl oss dagligen. Det är väl mycket tjafs om pengar och diskussioner om vem som ska köpa vad eller vem som ska betala. Så att det påverkar ju situationen, men man försöker väl ändå låta bli och tänka på det så mycket. Mm. Vi börjar med den positiva ljusa sidan, inkomsterna. Där har du ju faktiskt en bra inkomst. Ja. Det är 20 000 in efter skatt varje månad. Ja. Boende, 1 000 lapp betalar du här i hyra och sen är det hemförsäkring på det, så vi avrundar. Hur kan det vara 1 000 spänn? Jag fattar inte det alltså. Hur kan det vara så billigt? Jag flyttar in dit alltså. Ja, mat nästa. Det är egentligen inget jätteanmärkningsvärt heller. Förutom att det är rätt mycket utemat då. Ja. 3 800 kronor i alla fall som ska upp där. Och så kommer vi till 3 800 på mat i månaden. Det är inte så farligt på 2 pers alltså. Det lägger jag mer pengar på mat än vad han gör. Men jag äter som idiot också. Till transportkostnaderna, här skenar det iväg skrämmande mycket. 8 800. Bilförsäkring, det är bilskatt, bilprylar, bensin, inklusive Erikas föräldrars bensinkort. Kläder är inte riktigt lika svettigt. 8 000 i månaden på transport? Den är ju sjuk. Det kan, du måste åka kopiöst mycket taxi för att bara köra fram och tillbaka, som man inte har typ 15 mil till jobbet varje dag liksom. Men vem fan bor så långt från jobbet? Det måste jag. Det är 700 i månaden. Sparande är noll och ingenting. Vi är vana att se den där kolumnen tom. Men desto värre då på övrigt. Här blir vi förbryllade hur mycket pengar du bränner iväg. 13 100 kronor. 13 lax som man pissar på. Det måste ju vara massa sms-lån, blankolån alltså, eller bara köpa saker. Vad gör du, människa? Ja, och så kommer vi till de här lånen nu som har allihopa blivit skulder. Och totalt vad det kostar per månad är 19 100 kronor. Det är i stort sett hela din... Helvete, ja. 19 plus. Vad fan var det de sa innan? Jag undrar hur mycket han går back i månaden. Det måste ju vara brutalt. Vad fan tjänar han? Hade 28 innan skatt, tror jag. Men det kommer där nu, jag ska hålla käften lite. Inkomst går, skulle gå bara till att betala lån. Kan du börja med 19,1 och räkna bakifrån vad det här sitter totalt här på tavlan? 47,1. 46,5. 46,5. Du får in 20 000. Bara det här ser man att du ska inte ha ett kreditkort, du ska inte, vem fan låna pengar till den här nissen? 47 år. Och sen gör av med 46 500, som är 26 000 för lite in.
Och höra att man går 26 000 back varje månad, det är en ganska kraft. Alltså han går back vad mer än vad medellönen är för folk här i Sverige. Fakt att vi går back 26 lax i månad. Vad gör du? Ja. Kraftig smäll. Det hade jag inte räknat med, att jag skulle gå så mycket back. Det är enormt problem du har. Det är över 300 000 kronor per år som du går minus. Så att vi har mycket att snacka om. Erika, du har varit med mycket under dagen här och fått se det här. Det var nyttigt, men jag tror att det är bra för Jesper också att vi får snacka bara vi. Går vi in i köken? Hej. Uttryckt. Du har inte råd att kvar hästarna. Ni kan packa ihop och dra härifrån. Släpp dina hästar! På gården igen så polisanmäljer allihopa! De är där för att hjälpa dig! Jag vet inte vad som händer då. Jesper går back hela 26 000 kronor varje månad. Och nu vill Patrik och Magnus ta ett ordentligt snack med honom om situationen. Ja, Jesper. 26 500 minus. Vad är din reaktion? För det var inte mycket till reaktion när vi stod där. Första reaktionen är att bara shit, att det här går åt helvete. Det vi vill se... Han verkar inte bry sig alltså. Jag tror det enda han bryr sig om är sina fucking hästar. Han bara, max 26 lopp i månaden, det är skitsamma, det är inga problem. Han bara, ska han ha till en sån här så du fattar vad... Ja, dig. Och som vi kommer kräva den här veckan också, det är ju att du faktiskt börjar göra någonting. Mm. Ja, jag har ingen aning vart jag ska börja, vilken ändå, om jag ska börja med inkasso eller kronofogden eller... Eller dra ner på utgifterna. Du tankar upp bilen, svärföräldrarnas bensinkort, du har lån till höger och vänster. Erika, du är ju egentligen skyldig ett körkort. De pengarna är borta, det är 20 000. Du har ju med brott mod försatt dig i en situation som gör att hästarna hänger löst som väldigt, väldigt mycket annat i ditt liv. Du har skrivit en fullmakt och vi har ju den. Där ser han ut och bryr sig. Svårt att nämna hästarna, jag förstår detta. Så hur kan det vara så visst att folk älskar sina djur, men hans flickvän borde ju betyda mer än två hästar. Det borde ju varenda människa hålla med. Alltså hur fan resonerar du? Vad gör du, människa? Och det finns inga begränsningar i den fullmakten, så att sälja hästarna. Ja. För just nu har inte du råd med hästarna. Nej, det vet jag. Men hur kommer du reagera om det skulle bli aktuellt? Till exempel att sälja hästarna. Tänka på att hästarna försvinner känns som att då kan jag lägga mig på spåret. För att hjälpa dig så måste vi ta de här obekväma besluten som du inte orkar ta själv. Mm. Som inte kommer ta själv för att du har ett flyktbeteende. Vad förväntar du dig nu av oss och den här veckan? Och vad är du beredd att göra för uppoffringar i ditt liv? Jag är nog beredd att göra i stort sett vad som helst utom att flytta hästarna. Det kommer inte vara en... Men det är det du måste göra, för fan! Det är väldigt, väldigt sällan som jag har såhär bara last for words. Vad gör du? Men skrämmande så är det ju fortfarande ingenting mot vad totalsumman är. Dra i snöret, varsågod. $480,115. Mm. Och han är 21 år gammal och har 480 lax i skulder. Alltså att man ska behöva ha körkort för att leva eller så här, körkort för att existera. Det är sjukt, det är kopiöst mycket pengar på någon som är så pass ung. Jag begriper inte det. Så här, han borde blivit spärrad från allting direkt, alltså en halv miljon i skulder och det är så ung. Nej, fan. Jag är sjukt med själv alltså. Med den totala skulden där på skynket så... Ja, jag blev chockad. Det är mycket intryck och mycket pengar. Jag känner mig ganska tom. Nästan en halv miljon. Det är på tok för mycket pengar som man hade kunnat gjort mycket intressant för. Så du tänker i runda slänga 100 000 som du bedömer för båda hästarna, ja, som du skulle kunna få ut? Ja. Ja.
Ja, det är inte ens att fundera på. Hästarna flyttas inte. Hur menar du då? Nej, hästarna, alltså hästarna hålls utanför detta. Hästarna är inte inblandade i detta. Hästar är inte inblandade? Hur dum i huvudet är du, människa? Du måste sälja den här fucking hästen. Oavsett vad, så hästarna rörs inte. Det är din pappa som står som ägare på hästarna. Ja. Och vi har varit i kontakt med din pappa och han har gått med på att sälja dem. Nej, för att rätta upp situationen. Det har han inte. Vi har varit i kontakt med honom, han har sagt ja till det. Ni kan packa ihop och dra härifrån. Sätter ni foten i huset en gång till så kommer jag polisanmäla er. Packa ihop! Vad är det för fel på dig, människa? Kan han bara spåra dig? Jag skulle inte reagera så, det var en äldre hans brud också. Vad då? Nej, hästarna rör ni fan inte. Man bara, du måste sälja den här jävla hästar för helvete. Hästarna rörs inte en jävla meter! Okej, det vet ni jag! Okej, vänta. Jag säger okej. Vad tappar ni? Hej, vänta. Vi ska inte röra hästarna. Vi ska inte röra... Han bara kickar. Tappar det helt. Vi är på gården igen, så polisanmäl er allihopa! Jag vet inte! What? Sådär, jag hoppas ni har haft en otroligt härlig jul. Jag var hemma hos morsan och farsan, tog det lugnt, spelade lite julklappsspel och så vidare. Men, ska jag sluta köta om julgrejer så dyker vi rakt in tillbaks här i reaktionen. Ska vi se som händer. Så vi har tagit hit din sambo. Och jag tänker att om du är sugen på att göra en ny start med henne så tar vi in henne hit och så gör vi det. Vi kan prova och se. Han verkar så obrydd när det kommer till hans sambo, så jag fattar inte vad han säger. Han bara, vi kan väl försöka. Man bara... Helvete. Jag ska ut och kolla ifall hon är där ute. Och där är du. Vill du komma in? Ja. Är du säker? Ja. Ja, vad bra. Så. Så vad är det? Så jävla stelt mellan dem. Det är så jag tänkte slut för den här Nisse då. Han fick ju ett lån. Hans farsa gick in och var borgenär och vad man så kallar det. Jag vet inte om han kommer lyckas och hålla den här budgeten som de lägger upp för honom. Men hoppas du tyckte om den här reaktionen nu. Han kommer börja köra lite mer sådana här program som går i Sverige. Som fler människor kollar på. The content för alla typer av människor. Men som vanligt. Jag tar och redigerar klart där. Vi syns nästa gång. Skriv ös på i kommentarerna om du tyckte om det. Ha det gött.